Appa en gång, vara motocross, upp och folva. Möter folk, har det åg i år som i fjol, åra för, mött upp för att ta del i motocrossen. God stämning på slätta. Högt turtal och mötespinning. Lyftning i sig. Så är det Martin Krokenesse, startnummer 2. Martin Kroken, Jamiet, lyft sväv på toppen. Och med det får han se följlig applaus från den lokala. Jag hade lyft att besitta i den här när det är säkert. Du är ring. Högt dela över folkmängden. Mycket folk. Och vi är då alltså strax klara med första kvalgruppen i A-klassen. Det är de gutta som ger mest gas, så vi kommer att se ett se bort med nummer 162 Anders Karlsson. Kjell-Otto Hansen är fortfarande på tredje. Och ordentligt till Spel med nå. Nå er det en retting av sving. Og her er det, oi, oi. Nå er det en som går rett i bakken. Han blir godt forbannet. Bård Pettersen går ned på sletta. Ja, men fikk en ordentlig leie. Nå er det noe vild banning inni den hvite hjelmen borte der. Jeg tar en slow motion og ser det en gang til. Følg godt med nå. Og der går han rett i botten. Har du sett på baken? Her ser vi kommentator Delta. Det er tatueringer på mange. Startnummer 162, Anders Garstein, går inn som vinner av tredje hit-klasse. Følgt av Kjell-Otto Hansen. Og da Thomas Erlandsen inn til en tredje. Vi avslutter med en hit där vi var litt rundt om på banen. Og så er det for litt forskjellige vinkler. Enda en gang takket Strynavis for seg, og da vil jeg bare si på hyggelig gjensyn. Vi snakkes!